Mello idag, mellanakt. Otroligt fint. Tack snälla. Det var oerhört mäktigt att få göra det nu, att få komma tillbaka och göra det på det här viset med ett budskap och med den påan som de hade också. Jag stod verkligen och njöt där när barnen sjöng själva och liksom, jag fick bara titta ut över ett fullsatt Friends liksom, som stod upp och applåderade. Det var sjukt mäktigt. Men Måns, jag pratade ju faktiskt med den här killen Billy som var bredvid dig på scenen. Och han sa att du hade verkat lite blyg på repetitionerna. Stämmer det? Ja, men jag var nog lite blyg på repen. Det är klart, jag är rätt blyg av mig. Det märks ju inte när du står på scen, får man ju säga. Nej, men då slår jag på någonting annat. Men sen Billy och jag blev svinbra polare. Så sen så jag liksom, han var lite nervös inför repet igår, inför publik, vilket man kan förstå. Och då hade jag ett litet pep-talk med honom. Och det blev ju svinbra. Och han är ju världens coolaste kille. Är han inte det verkligen, eller hur? Alltså det är helt otroligt. Och jag måste säga att du berättade lite det här om massa barn och grejer för er som inte har sett. Så det var ju verkligen supermäktigt. Många var de? 40? 44. 44? Alltså hur kunde du hålla dig? En annan satt ju objektivt och grät. Men faktum var att på repet igår kväll så kände jag, då var jag nästan på väg att börja böla själv i första versen. För jag kände att det här är rätt mäktigt att få göra det här numret. Med den liksom, med det budskapet som det har och jag var väldigt väldigt glad för det. Kan du inte berätta om budskapet? Jag tänker att alla som tittar nu kanske inte vet om vad du pratar om. Jo, men det handlar ju om mobbing och när vi byggde mitt Heroes-nummer till Melodifestivalen i Eurovision så handlade det ju om att numret skulle spegla min uppväxt och liksom när jag hade tufft med vänner i liksom, vad kan det ha varit, jag var 10-11 år. Och det var en kille som mobbade mig och så. Sen så var det en annan kille som ställde sig upp och liksom sa hej till mig och lyfte upp mig. Och att få liksom lyfta det ännu mer genom att göra streckgubben då verklig, lille Billy, och med ytterligare 43 barn, det var sjukt coolt.